Klockan hade ännu inte slagit 5 på morgonen den 12 maj 1936. Saluten över Ormsjöns vatten talade om att flottningen i Ormbäcken nu var klar. Hemma i byn väntade kvinnor och barn. Snart skulle fäder och familjeförsörjare komma hem till sina gårdar efter 11 dygn vid bäcken. Men bara några minuter senare byttes glädjesaluten i nödrop. Mitten av 30-talet var en svår tid i fjällbygderna. Nödhjälpskommittéerna hade sällan haft så många fattiga att ta hand om. Det var kamp om de få jobb som fanns. Flottningen var i stort sett det enda lönearbete som gick att få tag på i vårtider. Flottningsföreningen hade gjort upp akord med Ormsjö byalag. I Ormbäcken fanns nära 300 000 bitar som skulle flottas ner till sjön. Gunnar Isaksson var en av dem som fick vara med vid Ormbäcken det här året. Det var väl 2,5 kilometer kvar då, ner till sjön. Men det var ju stopp. Alltså, det var hårdastlig vind och vind drev is och så att timmer drev in i viken. Ja, då sa flottchefen att ja, nu får det ingenting att göra åt det här utan nu får ni fara hem. För vi kan ju inte ligga hen och vänt på att det ska lossen i sjön. Men i alla fall innan vi får hem så kom vi överens då att vi skulle koka oss kaffe och ta en macka. Så vi gjorde på att koka kaffe och medan vi kokade kaffe så lossnade alltihop i bäcken och for ner i sjön. Så vi jobbade då till klockan var 5 på morgonen, då var vi nere. Då var vi nere, ner i Ormbäckviken. Saida Eklund var barnmorska i Ormsjö i mitten av 30-talet. Hon kom närmast från storstaden Helsingborg och blev en injektion i den lilla Lappmarksbyn. Hon var aktiv i nykterhetslogen, ordnade danser och startade sångkörer. Jag har aldrig hört stormen så gränslös som en natt i Ormsjö. Då var det mörkt och så blåste det. Och vi bodde som på en backe. Och att, ja, jag kände att jag var nästan rädd. Så blåste det. Och då tänkte jag, men så hemskt, ska man bo här? Nej. Jag hade ju aldrig varit uppe i fjällbyarna förut. Och jag tänkte att jag kom till en liten by som hade det småttomt och fattigt. Och inte kanske den följde med sin tid så mycket. Men överraskad blev jag. För ungdomarna, den följde med sin tid. Den var intresserad av att läsa. Vi hade kurser, vi hade vävkurser. Och det var trevliga ungdomar. Jag blev överraskad. Några kilometer ovanför Ormsjöby upp mot fjället ligger Granliden. I den här gamla bagarstugan växte Nils Danielsson upp under knappa förhållanden. Modern var gravid, ett sjätte syskon på väg. Den här vårmorgonen 1936 var Nils 13 år gammal. Han gick sista året i den då sexåriga folkskolan. Det var väl inget överflöd utav någonting. Men det var å andra sidan heller ingen, gick ingen nöd på oss. För vi hade ju en ko och det blev ju lite kött, någon kalv och... Och sen var ju far väldigt duktig och jobb. Alltså, han låg ju ute i jobb nästan jämt. Han var väldigt snäll och skojsam var han. Och när han var ledig, när han inte var i något jobb, då gick han i gården här och retade för rundtimren. Och jag vet inte att han agade någon utav oss någon enda gång. Annars var det ju ganska vanligt att
att de fick smaka riset den där tiden om de gjorde någon jäkelskap. Nere i Ormsjö låg Helge Eriksson och sov. Han var 16 år, för ung att vara med i flottningen. Men hans båda bröder Anselm och Elias var med. På gården fanns också föräldrarna och brödernas båda fruar och deras tre små barn. Det var meningen att bröderna skulle ta över familjens två gårdar. Ja, det var, man räknade väl med det, att någon av dem skulle ta över. För genom att den hade två ställen då så. Men det var inte så. I granngården hade Greta Persson precis vaknat. Hennes fästman Lage Persson hade en sjuk mor och Greta skulle hjälpa till att ta hand om gården, var det bestämt. Hon hade kommit till byn bara veckan innan och han precis träffa Lage och hans båda bröder innan de gav sig ut i flottningen. Jag var gravid, ja. Och vi skickade efter ringar. Och de kom medan han var i flottningen. Så då han kom ifrån flottningen, då hade vi ringarna hemma och skulle förlova oss. Varje dag, varje kväll under veckans dagar så cyklade vi upp till och såg efter hur långt flottarna hade kommit per dag. Och så hade vi kaffe med oss och så satt vi tillsammans med dem och drack kaffe och hade jättetrevligt. Det blev ju en omväxling även för dem, lika väl som för oss. Så var då flottningen avklarad för det året. Och båtföraren Tage Persson hade lovat skjutsa några av flottarna genom isvakarna hem till byn. Det var en strandrensningsbåt, egentligen inte godkänd för att ta passagerare. Men alla ville förstås hem och 22 man trängde ihop sig i den lilla båten. Men då får vi se en som kom springande då från Jonas Wikners. Och hojta och ville åka med. Ja, säger Tage, det är ju för mycket som det är. Men en med eller mindre har ju ingen betydelse. Det var min bror då, så Edvin, som kom springande. Och det fanns ju ingen sittplats i själva båten, utan han satte på fön, längst uppe på fön. Och då skämtade han då och sa att, ser nu att det är överlast, så är det ju fort gjort att tippa mig åt sjön. Och så började då, de började skämta lite var då. Jonas Sjögren till exempel sa ju, kan ni räkna ut hur, inom en timme eller två hur många änkor som blir i Ormsjön? I rakt över, då märkte vi att det började på stänkvatten i båten. Och det var, antagligen så hade vi vatten då, låg under golvet och svänghjulet kom i rör och stänkte upp vatten. Och då var det några sekunder och så sjönk i båten direkt. Panik. Då har ni ingen sinnesnärvaro, kan jag säga. Att de försökte ta, vi hade en ryggsäck allihop. Och försökte tänka på att jag skulle få hjälp och hålla mig flytande. Men det tystnade mer och mer. Det blev ju fåare uppe. Och jag tittar på Hilmar Wester. Han var väldigt stark. Han simmade och han försökte ta sig upp på iskanten, men det gick inte. Då ropar han att vi har varit kamrater i livet och då ska vi följa som kamrater i döden.
Så då, när jag hörde det ropet, då ropade jag åt Hilmar att han skulle, om han kunde komma och hjälpa mig. Jag kan inte säga. Då klev han på båten som stod av hem där. Och då tittade jag mot holmen och då får jag se att det rörs i holmen. Det var räddningsbåten som kom här. Och då, när man rodde mot 100 meter då det båten hade sjunkit, så säger Hilmar, ro fort ut och hämta upp Gunnar, säger han. Vi står på båten så vi klarar oss. Så, då kom de först och hämtade upp mig då. Och naturligtvis man var ju jätteglad om man sista sekunderna. För jag hade ju absolut 100% gett upp. När räddningen kom levde fortfarande 9 av de 23. 5 man stod på fören till båten som låg på bara 2,5 meters djup. 1 hängde på iskanten, 2 klamrade sig fast på flytande renskinn. Båtföraren hade lyckats simma till Tingsholmen intill. Och hemma i byn kunde familjerna bara vänta och hoppas. Mamma fick väl reda på alltså då att vad som hade hänt, alltså att de hade hållit på att drunkna upp. Så hon hade farit upp hit i fönstret och tittat med kikaren och sett alltså. När Helges mor Alexia fick se männens kamp i vattnet föll den gamla tubkikaren ur hennes händer och hon sjönk ihop på golvet. Hon visste då att 2 av hennes söner fanns med på båten. Skynda dig, Saida, för det har hänt någonting hemskt i byn. Kom ner. Och jag klädde på mig fort och kvickt och tog cykeln och cyklade iväg. Den första jag träffade var Isak. Isak Sjögren. Och han grät. Han svarade mig inte när jag frågade vad som hade hänt. Han bara grät. Sen cyklade vidare och träffade 2 äldre damer och frågade dem vad som hade hänt. Och de grät också och svarade mig inte. Och jag tänkte, men vad har hänt? Och jag är iväg. Och så träffade jag fjärdingsman. Och då sa Hedberg, ja, jag ska just ut i holmen nu och plocka upp dem, sa han. Då följer jag med. Och på så sätt så kom jag med ut i holmen. Och han och jag hjälptes åt och dra dem i land. Usch, det var grymt att se alla dessa unga människor dö. Och vi drog dem först på holmen och sedan lyfte vi dem i båtarna och rodde på andra sidan. Och där hjälptes vi åt, och flera med mig och Hedberg, och lägga upp dem i rad på backen. Folk kom undan för undan. Tant och farbror Eliasson kunde inte tala. De kröp på alla 4 och grät. För de hade förlorat 2 pojkar och en måg. Från holmen och hit i bussen, där minns jag ingenting. Förrän jag vaknade i 10 på förmiddagen. Jag vaknade upp här då. Och då kändes jag ju så pigg. Så jag tog på mig byxor och gick ut. Och ute på gräsmattan och såg jag 14 kamrater, de låg.
14 vita kuddar som de låg här på. Och låg med lutningen över till sjön så där. Och med sina arbetskläder och genomblöta. Och så de där stora gummistövlarna som man minns. Och mycket folk samlades ju här. Och tidningar som kom och gjorde reportage. Och så fick vi ju kondoleans från kungen. Medan vi var här. Gretas fästman Lage Persson och hans ena bror Viktor överlevde. Tredje brodern Karl däremot var en av dem som låg på kullen där framför Greta. Det dröjde en bit in på förmiddagen innan beskedet om tragedin nådde upp till Granliden och Nils Danielsson. Skolfröken skickade gråtande hem barnen utan att berätta vad som hänt. När vi kom ungefär mitt för det där gamla huset, då kom det några ungdomar emot oss och då säger de: men Johan Elis har drunknat. Och Johan Elis, det var ju min far. Så jag minns att jag gick upp. Det stod två herrbrän uppe där. Jag gick upp och satte mig i svalen där en stund och funderade på hur livet skulle bli sedan. På eftermiddagen så gick vi ju ner till Orumsjö, mor och syskonen. Tog adjö av far. Han låg i ett uthus där vid Helmer Lindmans laggård på östra gaveln där. Och ja, det blev ju bara ett kort adjö. Men sen när vi skulle gå så säger mor: ska du ta utav pappa ringen? Och det där, det gick mig emot något alldeles otroligt. Jag tog i handen, fars hand, och drog liksom. Men likstelheten som hade börjat gjorde ju att handen for tillbaka, och jag upplevde det ju som att far drog tillbaka handen. Och sen när jag skulle ta ringen hände precis samma sak. Och fortfarande idag så har jag otroligt svårt att lägga min hand på baksidan utav en annan hand. Jag tycker att den är alldeles iskall. Två dagar efter tragedin fördes de döda i sorgetåg de 3 milen till kyrkan i Dorotea samhälle. Före avfärden hölls en liten minnesstund i byn och barnen sjöng en psalm till avsked. Det var många från byn som följde med hela den sista resan. De flesta gick de 3 milen till fots bakom de 7 ekipagen. På varje hästsköts låg 2 kistor omsvepta av svenska flaggan. På en vagn låg Helge Erikssons båda bröder, på en annan Gunnar Isakssons bror Edvin. Så vi
startade då, var väl 9 på förmiddagen. Och det var ju skolbarnen var ju vid vägen och sjöng. Och de 5 på eftermiddagen då vi var framme, då var det ja. Vi följde ju upp till kyrkan och likerna bars in i likhuset. Då. Så var det väl annat att göra än ta vägen hem tillbaka. Det kändes naturligtvis tungt. Först en broder och så då. Vi var ju arbetskamrater allihopa. Redan vid middagstid samma dag spreds nyheten om tragedin över landet genom Dagens Nyheters extrablad och genom radio. Det stod genast klart vilka svårigheter änkorna och barnen skulle få när så många familjeförsörjare var borta. Samma dag togs därför initiativ till en riksinsamling till offrens anhöriga. Kungen, Gustav den V, gav personligen 5000 kronor. Ett hembiträde gav 1 krona. Personalen på Konsum i Tumba 10 kronor. Malmö strumpfabrik 200. Totalt gav insamlingen 140 000 kronor. Jag minns särskilt en Lisa Björk i Enköping. Ja, till varje jul så kom det kläder och lite godsaker och så där. Men det var ju kläder som man ofta inte hade någon användning för här. Det var ju kvaliteter och snitt som man inte kunde ta på sig och gå ut på byn här eller i Avaträsk dit vi flyttade sedan. Då blev man nog trakasserad om man kom i så fina kläder. Så att mycket av den där hjälpen blev nog liggande. Den som ledde insamlingsarbetet var den förre utrikesministern och dåvarande landshövdingen i Västerbotten, Gustav Rosén. Pengarna användes sedermera bland annat till att bygga nya hus åt 4 av änkorna. Någon fick en stickmaskin, en annan betald yrkesutbildning, en tredje hjälp att starta ett pensionat. 10 år efter olyckan fick de 24 faderlösa barnen 1800 kronor vardera. Alldeles i början hade hon väl god ekonomi, men genom att far inte hade jobbat så mycket just det året, för det var väl det var ont om jobb, så just det året hade han jobbat lite, så blev också ersättningen hennes, alltså livräntan, väldigt låg. Så att det fanns ju inte en chans i världen att klara familjen. Och ekonomin blev ju sämre och sämre undan för undan. Så till slut började hon låna pengar på växlar. Jag minns hur jag fick cykla från Avaträsk och ner till Dorotea. Ner till jordbrukskassan som det då hette. Och sätta om de där växlarna. Men till slut brakade ju alltihop iväg, så hon tog barnen och de 2 yngsta och åkte iväg. Nej, den yngsta tog hon och åkte iväg till Björna och tog ett pigjobb hos en bonde där. Så familjen skingrades för vinden. Allsmäktige att i sitt för oss obegripliga rådslut plötsligt sätta punkt för dessa mäns livshistoria. Herre, dina tankar är och icke våra tankar, och dina vägar är och icke våra vägar. Han, livets och dödens herre, giver och tager. Han ger lycka och förstör lycka skenbart med obarmhärtig hand. Vi frågar, varför? Varför gjorde du oss detta? 2 veckor efter olyckan hölls begravning i Dorotea kyrka. Det blev en sällan skådad minnesakt. Sörjande hade kommit från stora delar av landet för att visa sitt deltagande.
Över 4 000 personer trängdes runt den gemensamma graven. För undan att man skulle kunna klara upp detta för alla som blev ensamma. Det blev ju så tomt i byn. 14 stycken som försvann så där, och de som var i värsta åldern, i arbetsför ålder. Och sen alla barn som blev utan pappa. En sån gång så tror jag säkert att det underlättade för många. Om man hade psykologisk gemenskap med de människor, men det fanns inte då. Utan det var ju, var och en var ju tvungen att liksom krypa in sitt eget och försöka glömma. Kan man det? Ja, det är svårt. Det är nog svårt att glömma. Jag har aldrig glömt än. Aldrig.